Ja, hej. Åh, det går. Vart ska du? Vart ska du? Ja. Ja. Stopp. Hej! Nu tog det stopp. Hej, mamma i vägen. Ska mamma flytta på sig? Vänta då. Hej. Jagar du mig? Ja, här var det leksaker, hörru. Ja. Mm. Mm. Hej. Ja. Det är inte stor yta du har att röra på, inte. Jag bor i vägen.